mutta ei saa tarvi stressaa siitä. No niin, lähtee joo, Sami! No niin, lähtee! Trolle satt på sten och ropade hej! Vem har spilt en björn ut? Men inget djur i skogen eller tjärna grotta djup. Visst är vem som har en vältas kung, trollet sup. Trolle satt på sten och ropade hej! Vem har trampat dina svappar ner? Men inget djur i skogen eller tjärna himlen svar. Visst är vem som har en stampat hela fältet bort. Sten och ropade hej! Ben och fläsk till det vise. Men unga mörka öron kom i råttor många par. Som visterna det var det enda trollet hade kvar. Och råttorna svamlade till trollet hej! Det kristna har spilt ditt mjöd. Det kristna har trappat dina svampor. Det kristna har svagit dina bröder. Sen blev trollen fylske då och steg upp från sin sten. Han gick till kristna land som brände full och tjunkta hö. Asia! Se meni läpi! Lisää! No joo. Tota ei ole. Hei! Aina sinne yhden pyhän vanhan. Parhaan lauluun vielä sinne. Hei. Matias! Onks tuolla nappu? Parhaata lauluun lisää. Parhaata lauluun lisää. Helppo. Mitä sä haluat oikeastaan tuolla vielä? Laulua! Mikä?